Hallå ni vänner, hoppas att det är sjukt bra med er. Idag hänger vi här. Det är inte bra med mig, alltså du har stått i stol. Ja, idag är det i alla fall dags för del 2. Och det är del 2 av gissar bilar. Den här gången är jag som ska gissa bilar. Jag gjorde en video förra veckan. Jag har ingen aning hur det gick för jag får inte läsa kommentarer på den. Vi fick väldigt mycket kommentarer. Fick vi? Ja. Okej, nice. Och någon sa att jag var jättedålig så jag tog bort den. Så någon att du var dålig. Nice, välkommen till YouTube alltså. Ja. Men i alla fall, för er som missat. Förra veckan gjorde vi en video där du gissar bilar som jag skickar till dig, som du får kolla på. Och den här gången så är det ni som har kommenterat massa bilar som jag ska gissa på. Jag kommer bli körd, alltså någon kommer kommentera skumma saker alltså. Ja, alltså Är det så alltså? För du Regina, du har ju valt ut massa olika kommentarer och bilar som jag ska gissa på idag. Jag är fett taggad. Och jag har ingen aning om det är jättesvårt. Jag kunde ingen. Sött, bra, gött. Innan vi hoppar in, ifall ni vill se en del 3 av det här, vore fett kul. Se till att droppa, vi kör 2000 likes. Videon är gisslan. Får vi 2000 likes, då kör vi en del 3, okej? Okej, nu börjar vi med lätta bilar. Bil nummer 1, varsågod. Får jag titta? Ja. Det här är en kluring. Kommentaren var en kluring. Det är en 740. Eller är det ni... Nej men sånt här är jobbigt. Det är ju en 740 ju. Eller är det, för kolla som jag fattat det, 740 äldre, sen kom 940. Då slutade de, 940 har de ingen bakhjulsdrift på. Fråga mig inte varför jag vet det, det finns anledningar. Men just det, 940 är ingen bakhjulsdrift. Den ser lite nyare ut än en 740. Det är en kombi. Vad är det slutgiltiga svar? Jag vill säga 740, jag vill också säga 940. Det här är jobbigt. Den ser lite nyare ut då. Så jag säger 940. Det här är lättare, hur? Det är 945. 945? Va? Det här var lätta bilar. Jag fattar mig väl att det var en kluring alltså. Det är okej, men... Jag får ju poäng för märket. Det är ju rätt med Volvo. Men får man rätt för 940? För jag vet inte vad som är skillnad på 940 och 940. Nej, jag sa inte rätt modell. Alltså, jag skulle inte gett dig rätt poäng för den. Alltså. Då får du Jag får en poäng. en poäng. En poäng. Okej, bil nummer 2, lätt. Varsågod. F1. Den är så fin. Du vet inte hur dyra de här är. Mr. Bean, Rowan Atkinson hade en sån här. Alltså. Wow. Han har en riktig flex, men jag tror han krockade. Jag kommer inte ihåg hur det var. Men det är F1. Det ser ut att vara en lite mer... Alltså den vingen... Nej, men F1. Jag måste ju få rätt för det. Även fast det var specialare. Nej, F1. Nej, men alltså om det är specialare så blir det lite... Ja, men det är en F1, eller hur? Ja. Inga konstigheter. 2 poäng för mig. Poäng. McLaren också. Nej, fast du får ju 3. Ja, men 2 poäng. Jag har 3 poäng totalt nu. Ja, exakt. Ja, 2 poäng för den här. Jag fick 1 poäng, för er som inte vet. Man får 1 poäng för att man gissar rätt på märket. Och sen en bonuspeng för man tar modellen. Okej, bil nummer 3, lätt. Varsågod. Nej, vad är det här? Det är en Maserati. Det ser ut som Maserati Gran Turismo. Vad som så här konceptliknande. Den här vill komma. Vadå lätt? Men det kan vara det här. Vad är det är en Gran Turismo Maserati. Men det är en konceptversion. Det är inte en riktig bil. Du tog konceptbilar. Tog jag ja, men det var ju på svåra. Det här, vem bryr sig om Maserati 2020? Det stod lätt. Stod lätt. Jag tror det stod lätt. Okej, du tror att det stod lätt? Hallå! Svar. Okej, jag säger så här. Jag ser att det är en Maserati. Det gör man. Det får du poäng för. Den ser väldigt lik ut Gran Turismo. Det är en bil som släpptes åt 2009. Det kan vara typ efterträdaren till Gran Turismo, möjligtvis. Jag har ingen aning vad det är dock. Det senaste typ Maserati släppte, deras SUV. Den var ju katastrof. Alltså Maserati har fått så mycket skit på de senaste åren alltså. De har blivit så roastade. Men jag vet inte vad det där är. Jag är någon sorts Maserati konceptbil vill jag säga. Alltså det är en Maserati Gran Turismo. Då får jag rätt. Men 2020. Ja, men då får jag rätt. Nej, då du så, får jo, inte. det får. Du För får jag inte. sa 2020 måste ja, du men jag säga. sa det ser ut som efterträdaren till Gran Turismo. 2020. Nej, det där är rätt alla dagar i veckan. 2020. Nej, det där är rätt. Det där är 2 poäng. Jag fick inte rätt för Men Donald 16. Du försökte säga förra gången hade vi Devil 16. Du sa Donald Susie. Det är klart att inte får rätt. Okej då, du får 2 poäng. Jag sa ju Gran Turismo. Tack. Jättebra. 2 poäng. Okej, nu går vi över till medel. Bil nummer 1. Nej, men usch. Vad är det? Jag ser det är en japansk bil. Det är ju absolut någon sorts Lexus Honda Acura. Acura heter det i Amerika, eller hur? Det är ju Honda i amerikanska. Men jag blev Det är lite... någon sorts sån grej. Det är ju inte en bil vi ser på gatorna i Sverige. Det är ju inte en bil jag någonsin har sett förut.
Fräscha fälgar. Det ser ändå ut som en sån här entusiastbil. Det ser ut som någon har fått sin morsas bil och sen satt på feta rymt och typ plastidippat grillen. Nej, men jag vet inte. Jag säger... Jag ser loggan. Nej, men det är loggan. Alltså jag fattar Det ser inte. lite ut... Vänta. Ja. Hade du sett loggan som jag tänkte så hade du fattat vad det var för bil. Hade jag. Men Men tror... jag vet inte om de har bytt logga på den här bilen, för det är inte den loggan som de brukar ha. Jag tror det där är en Acura. Det är alltså en Honda. Ifall jag säger Acura, då får jag rätt för Men det Honda är också, inte eller hur? Honda. Är det inte? Nej, Då är det enda kvar jag kan tänka mig Lexus, men jag vet inte. Vad är det? nästan. Toyota. Toyota. Ja, men jag hade ju som sagt, Okej, jag sa att det var japanskt. Vänta, lyssna. Ja. Toyota JZX100. Jag vet en Chaser. Toyota JZX100 Chaser. Jag gillar den. Jag tycker den var fräsch. Det var verkligen så att någon har fått sin morsas gamla bil och pimpat upp den. Men Den var fattar du vad snygg. jag menar med att man fattar inte vad det är för märke? Nej, det var väldigt, väldigt svårt alltså. Jag tycker... Ja, men den här Jag tror nog många där hemma kan den här. Jag tror inte den är helt främmande. Men för mig så var det här absolut en 0-poängare. Jag hade rätt på japanskt, men jag hade inte rätt på men du fick märket. inte på märket. Okej, nästa. Okej. Bil nummer 2 medel. Aston Martin Valkyrie. Ja. Snyggt alltså, det är nya James Bond-bilen. Den här är... Jag gillar den. Jag tycker jättemycket om den. Jag tycker den är så här rätt mängd så här Aston Martin-vibbar och rätt mängd typ superbil. Jag tycker den blandar det gamla och det nya väldigt bra. Jag älskar vindrutetorkaren. Skitstor vindrutetorkare. Men det är typ som Martins Lambo. Alltså vindrutetorkarna var som en stafettpinne liksom. Men den där jag gillar, den är så snygg. Den var faktiskt jättefin. 2 poäng till mig då. 2. Ja, du tog upp förra. Nej, vänta. Nu är vi på 10 poäng. Vi är på medelnivå. 5 poäng för att jag hade rätt på märket och 5 poäng för modellen. Hey! Okej, bil nummer 2 medel. Kör. Jag blev rädd. Vadå medel? Vad är det här? Vem tycker det här är medel? Förlåt att roasta den som kommenterar det här, men är du helt sjuk i huvudet, fattar? Är du helt sjuk i huvudet, fattar? Ja, men... Jag vill ha på Murcielago. Vadå medel? Jag skojar. För jag jobbade inte Reventon liksom. Jag skojar, men du får 10 poäng. Det där är inte en välförtjänt 10 poäng. Det här är inte samma nivå som den konstiga japanska Toyotan. Alltså det här är inte samma nivå. Jag har bara kollat kommentarerna. Jag får panik. Vi spelade in så här gissar bilar, okej? Det här går med min tur att gissa. Jag satte på... Sen satte jag på den här voice changer så att det lät som så här efterlyst inspelning. För jag skulle säga en mening. Du märkte nu när redigerade video. Jag glömde den på i hela videon. Så det låter som 2 så här riktigt sköna dudes som sitter och... Jag glömde den på hela videon. Hela videon är förstörd. För att jag sitter... Jag låter som jag är på efterlyst. Jag hade ingen hörlurar på så jag hade ingen aning att den fortfarande var igång. Vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Det är mitt fel, jag skäms. Morris, vill du berätta vad som hänt? Jag vill inte prata om det. Jag vill inte. Det här är karman. Det här är karman för att jag muckade med allt som sa Lamborghini Murcielago. Ja, exakt. Alltså jag har inga hörlurar på. Ingen av oss har hörlurar på oss nu. För vi behöver inte ha det. Så jag tänkte det var roligt att använda min voice changer. Så glömde den på hela videon. Så hemskt. Okej, Regina, du har valt ut nya bilar. Vilken är nästa vi ska börja med? Det är den sista medel. Sista medel. Nice. När vi kollade igenom klippet, det gick inte använda. Det lät som efterlyst. Hela videon. Det var... Kör nästa, jag kommer gråta annars. Okej, då kör vi med medel. Sista medel. Sista medel. Ja, det här är ändå medel. Jag fattar det här. För man ser först och främst en amerikansk bil. Det är en Dodge, det är Viper. Men det är ändå en bra medel. Jag gillar Dodge Viper. Det ser ut att vara någon prestandaversion dock. Eller så någon som är hemmamoddat den. Alltså kolla på mackorna där bak. Så här breda bakdäck. Alltså vinge som jag såg inte ens det. Det ser ju photoshoppat ut om man jämför hur små framdäcken och bakdäcken Han är. är helt seriös i bilen. Ja, men det ser ut som någon sorts prestandaversion. Men Dodge Viper, det var rätt. Okay. Exakt. Ja, men det var bra. Det är 10 poäng till mig där. Okej.
Nu kör vi den första svåra bilen. Det är svåra bilar nu. Ja. Då är det 20 poäng jag får för att gissa på båda. Ja men Du kan få rätt för märket i alla fall. Det är en BMW, men jag vet inte ifall det är en... Alltså, det är ju en är det en M5 vill jag säga, men den ser lång ut. Varför är det här? Men den är inte... Den är inte svår, det är bara jag som inte kan BMWs modeller. De har 318 som 318M och som 318i och sen de 318i M17 och jag bara va? Men okej, det är jag gissar på en 7-serie. BMW 7-serie chansar jag på. Jag vet inte hur man ska se det. Vad sa de vad sa kommentaren att det var för bil då? BMW M760i. Ja men det måste ju vara 7-serien. För kolla, den är lång så att det inte är en 5-serie. Nej. Vad sa de? Vad var rätta? BMW M760i. Det är det jag menar. Vad händer med BMWs Det var modeller? därför jag tog den, för att det var så svårt. BMW M760. Okej, kolla. Jag kan inte BMWs modeller. Jag kan M-modellerna och that's it liksom. Men jag ser ju, det där är inte... Den ser längre ut än en M5. För det ser att det är 2 rutor, sen en extra liten rackare där bak. Det här är ju en limousin. Oj, jag såg inte Ja, exakt. det. Det var den som, för mig var det som räddade. Oj. Så att okej, men då är det, jag gissar på att det är en 7-serie. Det måste det vara. Ja. Så att jag får rätt för, men jag fick inte rätt på modellen, men jag fick ju rätt på modellfamiljen. Klassas det som... Det klassas Jag inte. sa ju BMW 7-serie, men jag sa Du inte måste BMW säga 760. M760i. Jag vet inte, gills den? Jag är inte säker. Jag måste ändå erkänna, jag hade ju i stort sett rätt. Jag hade ju gissat på att det var en 7-serie. Ja. Det borde jag få rätt för. Nej. Ni får kommentera ifall jag blir diskad för den där. Jag tycker Man måste ju kunna allt när jag skrivit. Men det... Eller? Men jag vet inte. jag tror jag hade rätt. Jag är inte säker. Okej, vänder jag igen. Okej. Jag ska sluta tjata om att jag hade rätt eller fel. Jag vet inte om de här är svåra eller inte. Men du går ju bara efter kommentarer, eller hur? Ja. Men då är du ditt jobb. Ja, men det känns som att du kan alla de här bilarna. För de är så här Vet du så... det? Ja, för de är så supriga. Like en Hypersport alltså. Men hur kan man säga att det där är svårt? Det är skitfult, ser ut som att du byggde ett garage. Men då kommer ju du kunna alla. Men det här är ju en svår bil. Det är bara att jag kan den från bilspel alltså. Och Fast and Furious. Det är den här bilen som de flyger ut ur skyskrapan med. Men det är ju en svår bil. Alltså alltså men jag är ju... inte för dig. Men det är bara för att jag spelar för mycket tv-spel. Jag har inte sett solen på 3 år. Men det är det som är grejen. Alltså går man ut och frågar dem på stan, vad är det här? De bara, det ser ut som en typ Hot Wheel. Alltså det är inte många som hade kunnat den. Men så här, många som kollar på kanalen och så här, folk som gillar så här, supersportbilar och så här, det här är någon sorts så här, koncept. Jag vet inte hur många tillverkare det finns, men det är inte en bil man ser på gatan. Den är riktigt ful på den här bilden, måste jag säga. Ja, men jag tog den ser så klumpig ut. Men man ser att den är byggd i någons garage. Alltså. Okej, men den där kunde jag direkt. Ja, jag är du glad. har vunnit redan. Men jag kan den från Forza, okej? Det här är fusk. Jag har inte fått förbereda mig i flera 100 år. Det är riktigt oskönt alltså. Men då kommer du kunna den också. Kommer jag kunna den här? Är det nästa? Ja. Är det här svår? Nej, antagligen inte. Gumpert Apollo! Hur kan jag den här? Jag kan den! Det här är en gammal bil. Men det... Ni har gjort mig besviken. Men du tar ju bara kommentarer. Gumpert, men vem kan den här bilen? Gumpert Apollo. Jag vet inte. Men jag borde inte kunna den. Men jag kan den, men jag borde Vi inte. gör om det här. Jag vann! Nej, vi tar om den här, hela den här. Kör en till, ta någon till då. Langa en till svår bil åt mig. Nu känner vi kaxig, nu känner jag att jag är på en roll alltså. Ja, Jag missade 7-serien. jag tar hybris. Leta några nya kommentarer i kommentarsfältet, så kör vi några till svåra. Ta bara svåra. Jag kommer åka ut på en, jag vet inte vilken svåra jag kommer åka ut på. Men vi får se. Antagligen ingen. Men vi säkert någon sån här gammal alfa eller något jag inte kommer kunna. Okej, nu har vi 2 stycken extra bilar. Bonusbilar. Ja, exakt. En gammal Corvette där alltså. Nej. Det är en... nej, det är inte en Corvette. Det är en Daytona. Daytona är det. En Daytona... jag kan inte såna bilar. Daytona, Hemi, Charger, Daytona... Ett ögonblick, jag glömde bort vad den hette. Har du glömt bort vad den hette? Ja. Vad är det för någonting? En Plymouth. Plymouth Superbird eller någonting. Superbird. Aha, okej, vänta. Eller, Vet du den jag tänkte på? Kolla här den jag tänkte på. Jag tänkte på Dodge Daytona. Kolla detta. Ser ni fokusen? De där är ju fett lika. De är faktiskt lika. De är lika, men okej, jag var Men inne på rätt fel. spår. Jag hade helt fel dock. Det här är den här bilen från bilarfilmen. Är du säker?
Ja, men Det är ju samma bil, kolla på bilden alltså. Jag svär på mitt liv. Det här är ju Dodge Daytona från 69. Kolla den här fronten. Kolla den här fronten så kollar du på bilden. Få nej, fokus. de är inte exakt likadana, du ser ju. Det där är ju samma bil, alltså det där är ju samma bil, kolla och så zoomar man är ju ut. typ Det är ju samma bil, jag hade ju typ rätt. Nej, det hade du inte. Men, vad jag trodde jag. Utseendet var nästan, eller var typ Ja men rätt. är du säker? Här! Nej! Kolla! det var kolla! Det står på Wikipedia! Dess systermodell! Dess systermodell var Dodge Daytona som gjordes 1969. Den är tillverkad... Syster, men inte samma. Men det är ju systermodell. Det är ju som att ta en Pepsi och sen så ta en Pepsi Max. Men då är det är ju det samma... inte Pepsi. det är Det är fel. Men jag Maris. hade ju rätt! Det är fel. Okej, ja det var en vad sa du, Plymouth Superbird och jag gissade... Ja, och din bil tillverkades 69, den här 70. Ja, Eller, men jag gud. vet inte om den tillverkades 70, men det stod det. Jag kommer vara tjurig över den här i natt. Alltså, jag kommer gå runt och grubbla resten av dagen som en gammal gubbe och bara... Är du redo för nästa? Ja, det här är sista bilen. Jag vet inte vad den heter. Jag måste kolla sen. Nej, den här är jobbig alltså. Den här kan jag inte. Är det Ja, just det Ascari? nu. Inte Ascari. Är det är inte en Zenvo? Kan det vara? Jag är inte säker på att det inte är en Zenvo. Zenvo ST1? Då har vi namnet. Vad glömmer du bort vad för bil det är? Alltså? Ja, men jag har inte... Hallå! Ja, den där kan jag inte alltså. Den var snygg. Den ser modern ut, men jag har ingen aning. Jag tror inte det är ett stort märke i alla fall. Vad är det för någonting? En SSKS Tuscatara. Va? Du vet inte ens själv. Vad var det? Tuscatara. Tuscatara? Vadå Jag Tuscatara? Du vet inte vad det heter. Vad heter? Jag har ingen aning vad det här är för något. Tuscatara? Vad är det för bilmärke? Ja, här ser vi Ford Tuscatara. Eller vad? Jag vet inte. Jag glömde bort. Okej, den som kommenterade att den här var svår, den hade helt rätt. Men jag vet inte, är det någon där hemma som kunde den här eller? Den här var jag ingen aning faktiskt. Lite så här. Nej. Men det känns som en ny sportbilstillverkare. Typ som Like and Hypersport eller typ så här sådana bilar. Eller så här Zenvo. Så här nytt litet företag som tillverkar helt sjuka bilar. Det var bra utvalda bilar alltså. Fett kul. Ja, men jag tycker det var kul. Det var svårt. Det var bra olika kommentarer. Förutom Lamborghini Murcielago. Jag kommer inte glömma bort det där. Säg inte så, du vet vad som händer. Jag tycker exakt. Förlåt, det blev ursäkt. Det har varit skitkul och jag vet inte, vill du göra igen i framtiden någon gång? Är du på? Är du på? Det var det svinkul. Vi syns. Det får vi göra. Vi syns då hörni. Hej då.